Wow, wow, ölblåskalendern 2010, wow, wow. Hej och välkommen till detta ölblocksinlägg. Det är ju självklart Mackan här med min japanska kollega Lig. Han har en liknande ölblogg i Japan. Så jag tänkte att det passar att jag blir in min kollega och få öppna lucka nummer 18. Det betyder jag är törstig. Oj, idag är det en Spendrups julblygd. En 3-5. Jag öppnar ölen till julblygd. Ja, det dricker man på lulen. Har vi lul i Japan? Ja. Ska jag hälla åt farbror Ling? Ja. Låt mig smaka. Vad? Jag smakar också. Ja. Very good. Very good. Thank you. Det var, jag tar också på smaka. Det går. Ja, julblygden. Det smakar som en sommarblygd. Mycket god. Jag känner gärna från en midsommarfirande i somras. Som när vi åt 4 små lätter. Belize. Ja. Ja. Ska vi hälsa god jul? God jul. God jul Ja. till dagcentret. Hej hej.